så här och välkommen tillbaka till en ny video. Idag har jag tänkt köra UFOcraft. Ja, och jag har aldrig startat upp det fel förut, så det här är första gången jag liksom startar en värld, så att jag tänker jag ska se hur min spawn ser ut. Och det är UFO-tecknaren som har gjort den här, obviously. Eftersom att han har gjort modpacket så kommer han finnas länkade i beskrivningen. Och sen finns han även som rekommenderade kanaler på min... Eller inte rekommenderade, alltså som jag har lagt in. Jag vet inte vad det är. Jag har döpt lite på fettna i sådant sånt där. Så. Ja, det ser väl ut som en okej spawn, tror jag. Och nej, jag har autojump på, det är inte så skönt. Jag har glömt vad det är för mods i det här. Det är coder, det Tinkash, Iron Chest, det är loot bags. Jag har glömt bort den där. Ja, då så då kommer jag ihåg ganska rätt i alla fall. Jag tror inte det finns någonting. Ja, det spelar inte någon större roll. Jag tror inte det finns. Jag tror att det är Tinkers som gäller. Men just man måste skriva ät Tinkers. Ja, men nu är det bara börja på en helt vanlig värld. Som det vore vanilla, eftersom att det här är typ mest vanilla med några få tillägg. Och nej, jag har inte ens fixat kontrollen. Ja, det får jag göra till nästa video. Jag vet inte riktigt vilket datum det kommer upp. Det kommer upp den 11 eller den 12. Men det blir som en extra video. Och jag tror att den här kommer komma upp runt 17-18 tiden. Och om man inte redan börjat streama så kommer jag snart börja streama. Så att det får ni gärna ta och titta in på. För att jag kommer streama nästan varje dag. Jag kommer inte upp en video. Glömde jag stänga av det där ändå. Kommer inte upp en video så kommer jag att streama. Så att det kommer bli väldigt mycket streams. Så att ni kommer... Det kommer finnas någonting på den här kanalen från den första till den 24. Och sen kommer det naturligtvis bli lite efter det, men då är det inget så här att jag har bestämt att jag ska fortsätta lägga upp dagligen, utan jag ska försöka streama och lägga upp videos så ofta jag kan. Så, nu har jag... Sådär, ja, nu har jag... Så fort jag har ner den här och ner den jag står på, så har jag 16 stycken vedbitar. Och det är väl då det en stack plankor, vilket är vad jag brukar ta med mig när jag ska gå ner i minen. Så, det här var en mine, va? Det var det inte. Och jag tänker fortfarande... Jag pausar lite här. Så, där är vi tillbaka. Jag hoppade bara precis upp ur det där lilla hålet och sen så bytte jag så att nu kan jag sneaka på F istället för skiftet, som att jag tycker det är skönare att skifta på, eller vet du, att sneaka på F, för att jag har haft det ganska länge, för att det var närmare, eller ja, var närmare, det är fortfarande närmare om man ska. Om man inte vill alltså tänka så mycket på vart du har alla tenenter och sånt. Så jag hade redan gjort pinnar. Tänkte inte jag på. Så. Och sen kan vi lika gärna ta och göra en spade också. Så, sen kommer vi behöva en ugn. Och sen får ni jättegärna skriva nere i kommentarerna liksom, vill ni se när jag håller på liksom
gräver efter mineraler. För jag tänker, alltså det brukar ju ofta vara ganska långtråkigt. Så jag kommer nog inte ta med när jag minar. Det kommer nog bli på streams i så fall. Men jag tror att jag kommer, eller alltså någonting ni får bestämma, till exempel som när jag ska hugga trä eller om jag ska bygga ett hus eller något sånt där. Vill ni se det då? Och ett trä kommer jag nog inte hugga i bild. Men nej, alltså till exempel, vill ni se när jag bygger hus, eller vill ni se att liksom kanske avsnitt 5 så har jag byggt ett hus, och avsnitt 6 så har jag byggt en farm bredvid huset och så en liten lada, och så liksom visar jag runt i videon att ja, men det här har jag sen, till exempel om jag hittat eller om jag har fixat en maskin, så visar jag videon och berättar om det. För att det är ändå liksom ni som ser på videon som har mest att säga till om. Jag kommer ju inte göra exakt som ni bestämmer inte helt, men jag tycker att ni ska få med och bestämma ganska mycket eftersom att det är ni som tittar på det. Så kan vi döda det här fåret. Tycker inte att griskött ser något gott ut i Minecraft, men nu är det början, så då får man ta vad man har. Och då är det tyvärr grisar det enda som riktigt finns. Tyvärr. Så. Ska jag grilla lite där? Ska vi döda lite kanin också? Den där är inte en vuxen kanin, så den får ingen nytta av att döda. Det där är inte heller en vuxen kanin, tror jag. Eller är det... Jag vet inte. Jag vågar inte chansa. Där är lite mer får, så att vi kan gå dit medan det smälter, så kan vi döda lite mer får. Så kan vi ta lite sockerrör. Men någonting som jag tycker är lite ändå kul när jag tänker på det är att när jag inte spelar in och liksom när jag bara spelar, då brukar jag liksom bara hugga trä så snabbt jag kan och sen bara gå ner och mina direkt. Men när jag, oftast när jag typ spelar in, så vill jag skaffa mycket mat och liksom sånt där. Och liksom kanske börja bygga på något hus och sånt, och sen gå ner och börja mina på riktigt. Och det finns alltså så väldigt många sätt att liksom spela. Så många sätt att spela spelet på. Alltså det finns inte så här liksom med om gör det här. Liksom att man måste göra det i en ordning. Utan vissa kanske bygger ett hus det första de gör. Vissa kanske är som mig och minar det första de gör. Vissa kanske vill springa ut och utforska lite det första de gör. Alltså det, och liksom, men du måste inte ha ett hus, du kan liksom bo på öppen mark och... Alltså det finns så många olika grejer man kan spela spelet på. Det finns inget bestämt sätt, som jag sa. Och det tycker jag... Sådana kul spel tycker jag om. Och man kan ju liksom... Va? Nu har jag tappat bort min... Ja, där är min ugn. Men vad är det där? Ja, för mig har jag sett det. Vänta, det är väl in... Det är en chance cube. Why is name pickless tool? Okej. Alltså den här är ju faktiskt ganska bra, för att det här är obegränsat med mat. Okej, jag orkar inte gå ner och hämta den där. Så måste jag komma ihåg att jag har... Vilken... Oj, nu svänger det hållet. Oj, va? Close.
Här, waypoints. New. Vad heter den då? Svampko. Kommer inte ihåg. Mushroom kuve. Vad heter den? Vänta, va? Men varför? Ja, nu så. Vart lite förvirrad när det inte kom upp någonting. Jag bara, vad attans är det som händer här? Så kan vi ta lite mer trä. Sådär. Sen JNM. Ja, nu har jag kastat bort den där minimappen. Jag får... Jag har glömt bort hur man sätter dit dem. Så. Nu ska jag fixa lite med... Jag tänkte fixa en liten yta för mitt hus. Jag tänkte man kan ju bygga ett ganska litet hus nu som liksom är så att en creeper inte kommer att typ spränga sönder en direkt, utan att man kan liksom sätta upp en mysig liten stuga och sen liksom bygger man ett nytt hus. För att jag tror att jag vill, den här serien vill jag ha typ så här, jag bygger på samma ställe hela tiden och jag liksom att jag inte river hus utan att jag bygger nya. Alltså att jag måste så här, bygga nya eller expandera så att det blir liksom en mysig liten stad istället för att det blir liksom okej, men nu har vi det här huset och så river man det och så bygger man om. Eller typ men nu har vi fixat ett hus och sen bara nej, men nu vill jag ha ett större hus så då lämnar jag det här och ta bara med de viktigaste sakerna. Som man brukar göra. Utan jag hade nog tänkt... köra ganska... Ja, som jag sa, alltså hålla mig kvar på samma ställe typ hela tiden. För det tror jag kan bli kul. Så vill vi rensa upp här. Åh nej, nu kommer det massa... monster här. Där. Så där. Nu har vi i alla fall sovit första gången och satt en ny spawn point. Så kanske jag borde gå och hämta ugnen vart den nu var. Ja, där. Just det. Visste jag väl. Så, vi flyttar upp den så att jag ser lite bättre. Och sen kanske man vill ha... Jag brukar alltid ha typ crafting table som typ nattduksbord till sängen. Men, och sen kanske man vill ha sådär. Så. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Och sen kanske man vill ta bort den där. Och så kanske man vill ha det. Oj. Okej. Ja, så här kan man ju inte svara. Oj, det var inte meningen att sätta det sådär, men... Jaja, skitsamma, nu tar bort den där biten i alla fall. Nej, sådär så... Det är ju... dålig. Just det, ja. Det var inte så jättebra gjort av mig där, kanske. Så här var det jag skulle ha. Så.
Eller, hur vill vi ha det här egentligen? Vill vi ha det typ så här kanske? Eller, nej, vi kan ha det här. Och sen kan vi lika gärna sätta så där. Så, nu blir det lite finare. Och då skulle vi... Så. Så. Sen ska vi flytta upp den här. Så där, nu blir det symmetriskt. Och då vill vi ha vår framsida mot pickel, så heter det, va? Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Men jag kan inte räkna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ja, nu blir det ingen spawnpoint här. Det skiter jag i, för att jag måste ha ett hus som ser ut så. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Och nu kommer en creeper. Yay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och sen blir det också 7. Så, då kan vi gärna ta ner den där. Så får vi ett fint litet hus. Så. Och då kan vi... Ja, just det, jag tog bort allt sånt där på snö, ja. Nu kan vi sätta sådär, sådär. Åh, man kunde ju klicka, det hade jag glömt. Men då har vi en spawnpoint ändå. Nu kom jag på att jag frågade er om ni ville se husbygge eller inte, så började jag bygga hus ändå. Men ni får säga till hur ni vill ha det i fortsättningen, i alla fall. Sen får ni gärna skriva om ni vill att jag ska till exempel ta med mig någon som jag kan sitta och prata med. Alltså bara för att... kanske ha typ Q&A eller någonting sånt. Eller typ bara för att sitta och prata, för att vi ska vara två som... sitter och pratar, så att du kanske vi kan ta upp olika ämnen och sånt, så kanske ni kan vill höra oss diskutera någonting, så kan ni skriva ett ämne ner i kommentaren att det här skulle vara intressant att höra vad ni tycker om det här. Så pratar vi om det, och så tar vi ett nytt ämne nästa gång, och så kanske det blir någon Q&A från Twitter någon gång. Ni får jättegärna följa mig på Twitter. Det finns en länk i beskrivningen. Ja. Sen känner jag att man kan inte fuska på... Man kan inte fuska med ett sånt här bygge. Jag måste ha jord under... plankorna. Jag hoppas jag har det här under. Ja, det tror jag. Så, då kan vi plantera lite sånt här. Så måste vi fixa den. Träfönster här. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Så där. Då har vi 4 stycken i alla fall. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Jag hoppas inte det där påverkas någonting.
Och sen kan vi ta lite stora träd i och för sig. Åh nej. Okej, vi kan ta den där också. I och för sig, vi kan ha sådär. Så. Vi får väl lite stora träd också. Ja. Nu känner jag att det här får... Det får nog bli det här för första avsnittet. Vänta, va? Vad är det där? Nu måste jag titta här på... Vad tusan är det där? Just det, jag ska säga det också att jag har inte sett alla UFO-craft-avsnitt från UFO heller, så att UFO kanske redan har sett det här och liksom kollat på den video. Och så känner jag mig att... Va? Så kanske jag behöver känna mig jättedum för att UFO redan har sett den där, men va? Alltså det här ser ut som något texture pack. Oj! Ja. Ja. Här är en kärnkub också. Jag tycker jag öppnar den nu. Va? Ja, flip the table. Okej. Okay. Ja, men... glöm inte att gilla, kommentera och hoppa på bussen. Prenumerera. Sen ses vi i nästa video. Hej då.